Sara. Jag är snart klar. Jag fixar inte det här mer. Ta den andra toaletten då. Jag måste komma bort ett tag. Va? Vi vet ju bara två. Det här funkar inte längre. Jag tänkte jag skulle åka till Malaga med Peder. Ska du åka på semester med Peder? Jag behöver få komma bort och tänka lite. Okej. Okay. Godnatt. Jag går och lägger mig nu. Är du också ledsen? Saknar du pappa? Vi kan ringa honom. Nej, vi kan inte ringa till pappa. För att han är som den där fågeln, du vet, den som vi grävde ner i trädgården. Är pappa död? Mm. Så han kommer inte hem nästa vecka? Nej. Mm. Får han hoppa nu? Högre. Inte högre. Högre! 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 Om en månad så har du ju ett barn till. Du klarar ju knappt att ta hand om det barnet du redan har. Vad sa du? Sa du att jag inte kan ta hand om Elliot? Talar ni överhuvudtaget om Daniel? Nej. Min son är död och jag får inte ens begrava honom hel. Han vill kremeras och du sa att det var okej med er bara han fick en gravsten. Men jag vill att det ska vara hela min Daniel som ligger hela där. Hela Daniel finns inte mer. Varför är du så arg? Sörjer du överhuvudtaget? Kanske det som Elliot behöver, att se sin mamma ledsen. Du är arg på mig. Va? Du är arg på mig. Men jag är här nu för att jag vill hjälpa dig. Med Elliot och med allt annat som du behöver. Jag vill vara här för dig, men du måste sluta vara arg på mig. Aj! Du är min stora syster. Ja, men du får väl inte slåss? Men... Men aj! Du får inte heller slåss! Sluta! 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 Du sluta! Sluta nu! Du kunde ha stannat hos mig och mamma när de skilde sig, men det gjorde du inte. Du flyttade med honom. Du var tillräckligt gammal för att välja själv, men jag var bara 10 och jag saknar dig, fan! Tänk om hon liknar Daniel. Liknar inte alla nyfödda mest förkokta potatisar? Men... Tänk om... Tänk om hon blir precis som honom, pratar som honom, gör som honom, säger samma saker, är som han.
Jag klarar inte det. Det är väl ingen av oss som blir våra föräldrar? Det gör vi ju. Nej, du är inte ett dugg lik mamma. Jag menar inte mamma. Jag liknar...